bygga ett hus av pinnar. Bonjour. Hej. Du vill jouer avec moi? Va? Est-ce qu'on joue ensemble? Jag är inte helt säker på vad du pratar om. Oh, tack. De här är till mitt hus. Min betjänt sparkade ut mig. Oh, une maison, c'est super! Oh, ben, prends les plans pour faire les murs. Oh ja, vi kan ha dem som väggar. Oh, c'est très beau! Nu måste vi få tag på mat. On pourrait planter ces graines pour faire pousser des fruits. Oh ja, vi kan plantera det där fröet, som bönder. Det kommer växa till ett stort träd med frukt på sig. Ça va prendre beaucoup de temps pour grandir. Sådär. Det kan ta ett tag. Vi måste äta någonting nu. Göm dig! Det är ett vilt svin! Sanglier! Louis, det är middag! Jean-Luc, c'est le dîner! Vi ses väl imorgon? À demain! Oh, jag heter Bluey. Salut Bluey, moi c'est Jean-Luc. Vi ses imorgon Jean-Luc. Jean-Luc! Ça va Bluey? Kom så leker vi! Vi måste fånga det där vildsvinet idag. Annars har vi ingen mat över vintern. Jag skrämmer honom, så kan du fånga honom när jag springer iväg. Din busiga gris! Det där var inte planen, Jean-Luc. Du skulle ju hindra honom. Oh, j'ai pensé que tu vas venir de l'autre côté. Dags för mat! À plus tard. Jean-Luc! Bonjour. Oh, toujours rien. Ingen fruktträd än. Vi behöver en bättre plan för att fånga det där vildsvinet. Ceci, c'est notre dernière chance. Jag tror jag har en idé. Min pappa har lärt mig hur man gör det här. Vildsvin! Sanglier! Jag. Toi! Du! Ja, du anfaller bakifrån! Non, pas demain matin. Au revoir, Bluey. Ah, ett litet träd! Jean-Luc, skynda dig! Jean-Luc? Jean-Luc! Jean-Luc! Mamma, vet du var Jean-Luc är? Hans tält är inte där. Just det, jag såg att de packade ihop. Va? Jag tror att de åkte redan tidigt i morse. Är de inte kvar? Nej, tyvärr är de inte det, hjärtat. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.